Eifinnur Jensen. Nummer 5, Ernesto Henriquez. Nummer 6, Bergur Gregersen. Nummer 6, Barur Runason. Nummer 8, Oddfrujur Gregersen. Nummer 9, Magnus Christiansen. Nummer 10, Kasper Andersson. Nummer 11, Alex Trolais. Nummer 12, Froe Berbisa. Nummer 13, Archer Johannessen. Nummer 14, Bjerske Olsen. Og nummer 15 Bjarne Zachariasen. Så jag det längre ut så sportregan. Nummer 3, Allan Dubchak. Nummer 4, Kare Damsbo. Nummer 5, Fruje Ugail Jensen. Nummer 6, William S. Olsen. Nummer 6, David Galan. Nummer 8, Björn Skolnason. Nummer 9, Magnus Jakobsen. Nummer 10, Birgir Petersen. Nummer 11, John Thomsen. Nummer 12, Paul Jakobsen. Nummer 14, Kenneth Aichaboa. Och senast nummer 15, Josef Golan. Ja, här är det så nu var att spelare någon som skulle spela sig i FM-finalerna och i Kurabatte 2018. Raunur emot Sportreganon. Raunur förjamästare och i fjör. Det vann där och emot just Sportreganon och i finalerna. Vi har vi som vi märker det Venjarancha Hamare Sjurur Siversen och Sjurur Kraskovid vant av hästfinalen i det. Jo, rock med en jauna dyst. Här har nu Berlin full mannaje och ja, det är två att han bäst linjen för ju. Sportregan har vunnit nog så grejt tar distans med varje grundspel någon tar där har mött Raune, alltså där vunnit båda distans. Det är ganska Sportregan en favorit där. Ja, det kan man gott säga. Här har vunnit vi gott 20 stion på två distansar. Så här har var ja, det har spelat bättre i år, men Raune är som manglar fler spelare. Men nu är det Berlin fullmanna så månaden är det mer spännande så. Ja, och skilda så talar om rätt goda spelare som Raune är 14 som alltså är vi i det. Ja, två av största är någon Kasper och Bjarne har mist flera dister i år. Ja. Men nu är det här bara efter. Så Kasper Andersson och Bjarne Zachariasen. Ja. Ja. Och därför är det helst att så just åter då alla spelarna till Raune. Det skulle helst görs det. Ja. Ja. Så färre vet och i gång för lätta. Och jag får igång och det är Bjarne Zachariasen som vinner backen så Raunur kan mynta första allop i dessa finalerna. Det nummer 5 Ernesto Enriquez. Och det kast till Raun. Det är Bjarne Zachariasen. Det kan sätta högsta med av att någon och jag vet kanske alls vad det är. Nej, det är inte. Det är Raunur och i Läckersio 8-2-0. Det är John Thomsen för Sportregan, men det kommer en hånd i mittlen från Eifinnur Jensen som bara får ut inkast och jag tycker Paul Jakobsen ner. Så alltid att det är stäcka dess något att som är så tjänsten så är klockan hon är för igång till sniden men jag vet inte jag styr på det. Jag tar ordentligt klockan är igång där.
Jag själv huvudklockan är inte. Nej. Jag vet henne klockan är gjord nu ja. Här får vi så fast liv. Där så är så en Filer George mot Magnus Jakobsen och han får 2 brottskast här. Också jag får ta för det nästa så Sporters 8-4 vid 2 mål. Magnus kan minka mål här. Det är inte i första omfärden men han får mål rätt. Och jag så för det nästa. Sportregion för första steget där så står han 8-2 brottskasten ger 8 steg. Paul Jakobsen för Fatra läser botten så kommer det sätta show of the gong till. Så då brorn Magnus Jakobsen väl spalt. David Arke Galan rens vid skottet och han sitter rätt. Så Ronny varvar det lastna och kan sätta nytt alla på gång till. Bergur Gregersen på botten. Till Bjartna Zachariasen. Petran. Stämt lunch på botten men väntar så vi någon och till Gaviadan färdig kurvan. Här Kasper Andersson. Han färdig kurvan. Då blir han ner till Raunes som är 8-4 nu. Så om Sportregion kan svära till snart upp någon. Magnus Jakobsen, John Thomsen. Det kan så gå fra. Attbatte. David Arkalan till Paul Jakobsen. Och gott skott från Paul Jakobsen. En trojare här kör och snackar då han alltid är färreisen en bonus för en brottskast till en Filer George mot ut i skjuter. Ja. Ta en spelare skjuter ett sårskott så ska han få plåsla länta ner efter. Så hvis världsbanan kommer för tatt vi så är det en Filer som händer här benen. Ja, och nu är det 4-4 och Paul kan lägga Sportregion kan 8 men hade brottskast ett näst inte alltså. Nej, men Paul så vinner bollen åter här alltså vi är någon trojare jauna igen. Ja. John Thomsen. Och Magnus Jakobsen vi är någon trojare åter här. Ja, så sitter så mycket. Då är det väl för det Sportregion och till det här på Brunner. Jakobsen Brunner först Paul Jakobsen vi någon trojare och så igen Magnus Jakobsen och för 1-4 är det här nu 8-4 så kött kan det brödas. Paul Jakobsen för bollen igen och han får att lämna in shoulder här. Och Hassen sitter reisne. Öliga god löta här till Sportregion måste jag. Ja, det är otroligt. Paul och Magnus Jakobsen by Bajan till toppscorern till Sportregion. Det har satt efter benen här. Sportregion 8 24 och det är fram vi spelar och i första 4 inches så här är nästa efter spela skulle spela 4 och touch mot Bjartna Zachariasen skott någon. Ja sen ända där snälla via Magnus Jakobsen för Fatra. Som Sportregion bättre uppåt. Som låten är äckliga väl körande. John Thomsen är för han har skjutit ja det gör han. Alltså för att nästa switcher till Bergur Gregersen för att läsa botten. Bergur till Eifen Jensen och han skjuter. Det var där Kasper alltid sitter. Ja, Kasper. Ja. Kasper Andersson vi touchdown Muncha. Raunen. David Arke Galana botten ner. Så vill skott i Hassen sitter reisne Björn. Ja. Skulason och efter det kan en trojare och vi måste bara tacka hatten av för Sportregion och ner tror jag att tänker snäga sälja början bara att han för 1-4 men de har väl 3 trojare när det är som tar skora allt ja. Först Paul Jakobsen och Magnus Jakobsen och nu var det Björn Skulason. Ja, det är något som man säger att allt är det här skjuta öljan jag tror jag och det är ja, alla startar att de kunde väl välja så tror jag. Så det är öljan inte very motor. Bjartna Zachariasen och här kommer Paul Jakobsen i mitten. Har en Eifen Jensen. Det är Eifen Jensen för Fadra Vattnon. Det är nästa Enriquez.
Kasper Andersson. Ska den skjuta, ja. Löten ett nästa inte sälja väl så Raune vi skott runt någon. Det är Bjarne Zachariasen det för shoulder. Och här blir så Brukslaff i fall mot Sportreganon så Bjarne Zachariasen här vi Tveimon. Nej, jag får inte podcast Bjarne. Nej, det var Arne Skotte. Ja. Det nästa fejler till Magnus Jakobsen. Så nej, orsaka att det var första. Jag kommer nog en stäcker men låta kanske lugga greja och hitcha för att oss ta vi fight de hänger samman. Det kommer komma att mål. Det kommer gå ta sig. Lätt alla blir först ut för dem. Kasper Andersson. Och skjuter Bjarne Zachariasen. Och Hassen sitter och ja. Feisty här till Raun. Tuttingar med att han fick gång till målskott i åter till att han vill göra nummer 3 då det här. Jag skulle som vinner från John Thompson men här efter Bjarne Zachariasen och kommer i mitten. Ja, finns så Edvin Jensen. Kurva till Sean Tasco vet du. Men jag vill till spel vi neck från Stockholm men efter det där stått där. Väspalt här. Men variant Sportregan är Galchipa och Paul Jakobsen fiskar han där botten. Det var för David Agegalan där men kanske aldrig slag. Oj så att han kommer få fatta någon och här för så Berger lägger sina stärbotten. Det är då Efni Jensen tar till Berg. Bjarne Zachariasen kan skjuta nu. Och färdigt tror jag. Magnus Jakobsen där han läser botten och får ut. Det är inkast till Raun. Vi får vara 4 minuter och 30 sekunder efter första fjärden. Och det är Sportregan och är 8:06. Bjarne Zachariasen här. Och äldre kör öppnas då. Och David Agegalan ska dra läsa botten. Där Magnus Jakobsen till David Galan. Skjuter. Får fram vid kurvan där men där fänger här Björn Skulason. Det är det så. Rauner för invägen. Berger Gregersen. Och så fixar det ut och han ska spela han till Eifen Jensen här. Det var spalt kvart. Vi effektivt tog 6 minuter av första fjärden kört helt och kör. Jo, här är Höfärra och ja, Sportregan han tar och klarar snack bättre än till göra men det kan kött vända sig. Så tar är Rauner väl in i spelen så det kan det vända. Och det var ju så att det trutcher öliga går tror jag där som tar skjuter nästan allt det svåra det är Sportregan som i lötne effektivt över trutcher att här är ju 8-60 och 12-6. Och efter en rimligt goda början på disten från Raune så hörde han vi nog så torrst i matchat inte men det är alls inte så Sportregan här är det Björn Skulason efter vi är någon 3 så 15-6 och jag har alltid att han signalerar ganska mycket med en timeout där. Så det där. Ja, det ska så börja till Bastren för ut ett ankerskårar. Ja, det var signalerat till domarna på här var Bruksla Aron. Och jag dömer för en allvarlig screening kallt igen. Ja. Ja, Kasper. Och så är timeout och ja, vi må bara säga Sjur Meira då som i levande tja Raune en del tja Sportregan också alltid imponerande början här från Sportregan och sälja som du nämnde där här var spelare ganska mest som Ötlandplatsen som kunde skjuta utifrån och visst ner och skora tröst och här var långt just här 4 färger. Ja. Ja, det är som sagt här har Nekvar går skjuter. Och de flesta linjer för Jön här i Raune är snä täcka det som det kallar för zone. Det är ja, då har vi kurspelare ett plus av Ötland här han täcker.
ta fokusera värjan mer underkurvorna och minne ut jag tror jag nog. Ta ligger väl för att få plats och skjuta ut från. Ja, vi står svinka bollen runt oss under Alvera mitt på en annan så är det lätta på en frian tror jag. Kan det också så att om det blir vi lite så väl för just sportregeln med skjuta ut för att här över till att täcka man eller så. Ta hej kokna inte ja. Ta är en gång mål som att ta. Det är synd värja för tror jag men lättare i underkurvorna. Det är väl möjligt. Ja, när de så tjå. Om det tar hade för att avska gångerna. Alltså Raunor förmästare i fjör och så i 2016 till Raunor är toppton. Ta vunnit där av Sportreganon. Sportregan är ur Havn och till här i Rejon som har bollen nu. Paul Jakobsen vinner. Det är så. Och tvärmans etsar. Och han tar med vinchen för till en round. Kasper Andersson. Bjartna Zachariasen. Och här då Berger skjuter. Berger Gregersen med Karamonen 8-15. Och 2 minuter och 40 sekunder efter den första fjärde. David Arke Galamer och här kommer Ernesto mitten igen. Så domaren att han kommer nå från Sportreg av en minut. Det var inkast, det sa jag inte, men jag ska nog passa. Tarzan där väl placerar in med en. Ja, och hade som Ernesto görs allt är till att leba med en Alveringar. Det är en otroligt god till. Quicker. Ja. Jag feiler mot John Thompson från Sportreg nummer 1. Jag lovar vid att komma nå Johan, det ska nog för Gerard och samman. Ja. Och här är alltså Raunor och här så sitter Reisne och efter det Berger Gregersen och så spänder jag att ta timeout och haft en avsend effektivitet här till det förra. Så jag kan sporten här John Thompson lägger bara nu fram till Paul Jakobsen, David Erkalan, han har gått loss och skjutit härifrån. Men det är nästan inte honom. Bjartne Zachariasen för bollen igen. Kasper Andersson och Ernesto Enriquez till Bjartne Zachariasen att Kasper Andersson kan skjuta. Det går redan. Här står det Atreda Berger. Och här ser fer och i kurvorna. Berger Gregersen, Sia fer Arja. Och ja. Då är det här från Berger. Det handlar Raun väl när Sportregan nu står han 12-15. Så alltså tror jag 2 är det här från Berger. Det är Magnus Jakobsen som är omkörd av Svarston Raunon. Kan se domaren ut där. Ja, det är han tar nog armarna och det är Magnus och Magnus har för uppläst skott och så är det bara en fel. Ja, och så är det om Stecker och ja, vi kan lugga så väl täcka till nu. Du kan lugga greja och kan hitta från på så vi så jag några fel. Vi tar några fel långt nu mot som är dömd mot spelaren. Du kan lugga se kvar ju här vad finns det först. Ja, det är Magnus Jakobsen, John Thompson, Paul Jakobsen, Charles Sportregan har en fel pass och Ernesto Henriquez och Kasper Andersson och Bjartne Zachariasen och Rauni har en pass. Och det är så läsnar att det är ju inte av marska hur så ofta man kan göra det så är man ordentligt så. Nej, det tar det för femte feilen. Ta är stå ut i resten av dessen. Simpelt en rekord nästan. Ja, det kan man gott säga, ja. Det är det alla. Nej, inte det är bara vanliga personliga fejl som det kallar det. 5 fejler störst ut resten av dessen till smärta. Men så är det fejler, tekniska fejler. Här du ger en osportslig fejl till så det är om inte att anse efter man inte sanna så och nekva fejler till just nu. Ja. Så kan man vänta man för att komma sitta på ståndarna och det. Det är ju inte det nu när FM-finalen. Ja. Men inte lojar så är ungen i fältrubbelagen än. Nej. Så kommer spelaren in att det är efter att vi har andra minuter. 15-12 stövan till Sportregan. Här är första fjärde. Magnus Jakobsen ska skjuta 2
brottskast nu. Han är väldigt här för och tar skor igen på ena. Safer sitter där 4 i utanför 16-12. Det står ner, man får ett steg för det först brottskastet. Arthur Magnus Jakobsen vid brottskastet. Ja, sen sitter resten. Så 4 brottskast från Magnus här till listan. Han har skorat 3 till nu Shigale. Nej, han skjuter generellt ölja väl. Ja, så ser alla samfra och sälja brottskast. Så det kan man förvänta att dra fram. Ja, 16-12 till Sportdrega nu. Ernesto Enriquez, vi skott någon. Ett stickje. Paul Jakobsen för bort nian. Jag vet Allan Tupchak har bort någon. Han är just kommit in. Och han trackar ju visst nog ut strykna. Ja, och han har kommit in för John Thompson. Där ser han mottager bulten vid fått något för strykna. Ja, det är också vanligt att man loftar bulten och så tar man ska för ställ så kan man lägga bein att rätter. Ta för ofta ut strykna. Inkast till Brown. Jag får över 1 nu till bara sekunder. 4 sekunder alltid efter första fjärringen. Bjarne Zachariasen. Missar bollen, men Kasper Andersson för han skjuter. Ja, snäpp för det. Och här är Rush, jag tänkte så Lazy bollen och Esni halt i en sportregion. Magnus Jakobsen för bollen igen. Allan Tupchak för från den här. Till David Arke Galan. Ja, han står utanför backlinjen David så Rauner i bollen. Ja, det är 15 sekunder så ganska sista alla blir det någon. Nej. Alltså sitter inte. Och Sportregion kan om där skundar sig. Kan det är 6 sekunder. Ja, det är gott det. Men där är press här. Ja. Skulle skjuta. Där provar Magnus Jakobsen. Ja. Det är en läck utifrån men alltså första fjärringen lever Stövan Seitan 12 till Sportregion och som så också över till fjärringen om vi tittar efter stilen så var det att en var det 4 treare från Sportregion. Ja. 4 från Sportregion och en från Raune så det här samma beina Fjärlin tackar skotten. Ja. Till Raune där man har tagit vid kurvorna. Och Sportregion helt utanför tröjaren. Du kan ganska lycka till du som skriver ner till expression. Du kan ganska lycka tacka från Jötning för vår stay för scoring från här. Ja, nu vet jag med missed också men Björn Skulason har 60 för att han tröjaren. Magnus Jakobsen har 3 straffer och en tröjare så han är 60. Och så är det Paul Jakobsen som har en tvåare och en tröjare vid 50. Att det Sportregion. Det är Sportregion, ja. Det är alltså Seitan tillsammans, ja. Ja, och Raune här är det Berkur Gregersen som har skorat 3 vid 60. Och Kasper Andersson vid 1 och 2 och 2 steg. Och Bjarne Zachariasen vid 2 och 2 och 4 steg. Ja. Här kan jag nämna att Berkur Gregersen har toppskoraren till Raune. Och det visar jag snabbt att Han körde kött, ja, och det var ganska så att alla mest bruk för det. Det var att han var rättliga näck från stion. Minst av ganska nästan touchsteg eller vad det var. Där är han som skorar. Tror jag är innanför, ja, det var snack med minuter eller vad han körde på. Ja, han är en otrolig god spelare av Baunsund av Ötnon. Och ja, han är mitten toppskoraren av Ötnon-läkaren i år. Ja. Här är ju Sportregion och Erlanger kommer in från Vattlen och man har lite löd att få av ett först och round här. Hofton är in efter. Det har vi alltså till annan fjärring. Det har vi spalt 4 fjärringar och touchmotor. Och det är så nästan att klockan har vi mest som stäckar för enaste för det är bara för ut och så gör så fjärringen är tryckvarien på att touch mot mig. Ja, det tar en dyster vanligtvis ska hålla en annan till 2 timmar. Ja.
Här det är tekniskt 40 minuter speltid. Magnus Jakobsen under kurven här. Och Hassen sitter. Nöjtjantal till Sportregan. Steg till Sportregan och för nummer 9, Magnus Jakobsen. Kasper Andersson här. Luka Berger. Gregersen. Och alla Dubčak för en fel. Ja. Och vi får tatten av kroppen och kör. Berger. Eifner Jensen sitter igång dator. Ernesto. Till Bjartna Zakariasen. För han skjuta. Och för fram vid kurvan men här är Berger Gregersen. Här fattar han läsa bollen här. Och tar en fel mot Magnus Jakobsen. Så Sportregan och brottskastar. Nej, kan se där. Nej, det är bara ett vanligt inkast. Ja, inkast som Bjartna Zakariasen för att täcka. Alltså nu är det 12 stövan här till Sportregan och det är ju runt 4 och hatta kicksar för kommer till runda. Ja, det är gott. Säger att också vi rummet tar jag för 60 i underna. Ja, tar man inte till ringar Elvengars matta. Men ja, kan nästan komma fyra. Ja. Och Frige och Gael Jensen kommer in för Sportregan. Det är så Rauner, Kasper Andersson skjuter och Hassen sitter. Fjörstan, Nöjtjan. Magnus Jakobsen är skjuter. Ja, så kött kan ta en gång. 21 Fjörstan till Sportregan. Så Rauner. Greger känner vattnet. Ja, vart då i första att här av Sportregan och Kasper Andersson skjuter. Charlie finns ju gli och målshotingsna Kasper. Det är så inkastat här till Ja, till Raun. är inkastat. Bjartna Zakariasen här. Då spelar sig av vatten. Paul Jakobsen förra ner ner. Gött skulla som skjuter. Alla Dubčak för att han läser bollen. Så är det Magnus Jakobsen genom treare här och han sitter. Så är det touchesti Amon en treare här från Magnus Jakobsen och släpper att han ser 3. Annar. Ja, jag vet inte om det ena skottet var en 2:are eller 3:are i Anna. Nej, det var en 2:are i Anna. Det var en 2:are, ja. Ja. Så är det 2 för Magnus. Ja. Alltså touchesti Amon det är ju i öre 4 inch 4-4 till Sportregan. Det fick det Bjartna bollen och dunkar han ner. Ja. Bjartna Zakariasen minkar månen 16-14. Annan Dubčak. Och den från Bjartna Skulason men här kommer Eifner Jensen i mitten. Ja, och det är vår Rauner Chivitation om att de låt här ta timeout. Och så vet jag inte domaren är så lycka har varit att domarna på det. Jag hade att det är läge det är. Nej, det är inte säkert så domaren. De måste inte spela Kaber. Vet inte vad det heter, men jag hade också i klockan som var Den domaren säger att släppa inte ta timeout nu, men nej, det var nog du spelade var sjätte gång. ja. Och då kan man inte ta timeout. Det är allra stort i grund att det är släppa. Ja, kommer så vattna ganska väl men alltså då. Ja. Bjartna Zakariasen här. Kasper Andersson. Attack till Bjartna. Det är så.
Tyler Jerky med Bjartna och han så öliga när vi att han på att nu jag dansar till kanten och några för han får broadcast men så det är en yngsta finns han nu så jag finns stigen och ett broadcast men två broadcast stigen till Bjartna Zachariasen här och Rauner bruk för stigen här var 16 steg Sportage nu full 20 skjuter Bjartna och Mervi men inte någon där. Bjartna Zachariasen ena för Altret. Ja, så Bjartna är snabb. Tegur Raun på Sejan steg. Så alltså Sejan 4:20 nu. Ja, till shame mot efter av Öron Fjorinche. Och så batten förut och Freiran toucher Rauner. Som Rauner kan hämta nägen att sätta här och Sportjegan Kasper Andersson i Dortmund skjuter och tar ner och alltså då öppnar löpning av det länge bollen fram till Fria och han står nu och färstraffe Rasmus det är Fria Gail Jensen som får tvåste och ett broadcaster så Fyrfels 26 Sejan till Sportjegan och Fria han får ett broadcast här. Och han sitter Tjej Sejan till Sportjegan. Låter vi touch steg nu. Och det är då över 6 minuter, 6,5 efter av Öron Fjoringe. Så det framvis längt om vi ska spela 4 Fjoringar och touch minuter. Här är det Rauner, Berger Gregersen. Och han sitter. Möjligen Tjej Joe. Nummer 6, Berger Gregersen. Paul Jakobsen här. Till Fria Gail Jensen. Magnus Jakobsen. Och där fänger batten. Och där kommer Klara. Jag shot över Berger Gregersen. Så Even Jensen. Han skorar inte. Nästa. Rigas. Och han vill färre kort. Ut i han skjuter. Och där vill Feiler mot Fria Gail Jensen. Och där vill broadcast. Det ska Ernesto Enriquez tagga. Och så var han Rauner nu just det Sportage nu 20 han skjuter Ernesto. Och jo, han får rätt. 20 nu. Utskiftning av Linja Sportjegan så får jag först för det Bircher Petersen av Atlant men för Magnus Jakobsen. Här skjuter Attor Ernesto Rodriguez. Alltså precis nu. 60 månader nu. Rauner 21 Sportjegan är 8 tar av Tjej steg. Paul Jakobsen här. Bircher Petersen men hade krigsar Kjellman. Bjartna Zachariasen kan föras där. Nästan Rikas är gott plats att skjuta. Han ska inte. Och Björn Skulason för fötterna hans Batman. Han vann uppchecker. Till Paul Jakobsen för en skjuta. Han fitta först och lägger så bollen ifrån till Fria Gail Jensen i färran. Birger Petersen, han skjuter. Av kanten och det är Ernesto i färran. Enriquez. Rauner bruk för Lukas Stion här. Att han fyrer vid 6. Och jag så här. Jag fick med över för en kott men det tar Wischbruksla för Nökron. Paul Jakobsen för bollen igen. Rauner hade ju landat i Chatham kombat loss och skipa. Fria Gail Jensen till Björn Skulason som skjuter och han sitter flott skott här från Björn Skulason. En trojare som teker Sportjegan upp att 3 för steg nu. Tar 8-3 på 21. Kasper Andersson av Baltman till
Gregersen heter han. Øygur Gregersen. Eifner skjuter her. En ansteg. Paul Jakobsen får lesa bollen och för han är nian. Till Friar Geil Jensen. Sunt att till Paul Jakobsen. Björn Skulason åter vi är skott någon utanför tre matcher men här så förrättnas det inte. Björn Zachariasen där. Så skjuter F. Jensen. Men helt inte stig här så för. Tret var 21 till Sportregan. Nu 30 minuter och 4 sekunder efter av Öron Fjordinge och åter skjuter vi Björn Skulason Önja tycker hesa för 2 steg 32 och 21 till Sportregan 11 steg av månen nu. Björn Skulason. Och så vill vi om timeout. Rauner har på en alert att svära åter men vi måste säga att här till bäst kvaliteter och skott nu från Sportregan. Ja, där har vi inte näck gott och ja, det satsas ni att stund. Är det Anna som tolkar ger att det låter ner ett bestia månader? Nej, alltså Sportregan spalt ölja väl med en annan. Ja, du ser man finns det friskottna. Och ja, där skorar Mara att han friskottna där kickar så till. Och det som Rauner ska göra på bättre spel med så och så får kvalitetsskott. Ja, så har vi bränt på något Mara och gåen stövon till Rauner. Ja. Ja, där kan man så tjäna gav vid att man kickar skotten till. Och det för att det inte för att det är skjut här. Ja. Mamma bara blå jag ska skjuta. Ja. Fem sekunder i domaren så skulle att spelarna kan nu vara kvar att komma nu. Därför är det efter här 30 minuter, ja 3,5 minuter efter av Öron Fjordinge och tar vi liksom hålla i allt att han annan Fjordinge, känner? Jo, då är det 20 minuter pausa. Ja, då får vi få en kaffe. Ja. Så börjar det ta sig en halvan att annat det. Ja. Men här är alltså för att komma efter distan broadcast till Raun Kasper Andersson för att ta det. Asen sitter. Ja, och här är ett som jag glömde jag nämna Janne vid Feilon. Om ett av Linon ger 5 feiler eller mer i en Fjordinge. Så är det straffer för kvanfeilen han har det. Okej. Det är brottskott. Ja. Tog för han 2 skott här. Ja. Och här så för ett nästa inte. Men alltså touches det månen nu 22-33 Sportregan nåt vi toucho. Friar Geil Jensen för bollen ner ner. Till David Argegalan från shota mig. Spelar vi till John Thompson. Bridge Pedersen, skott till Friar Geil Jensen så skjuter han. Men här är ett nästa inte väl honom. Det är Alex Trolais som du känner väl som fotbollsdomare. Vi kan ta bollen. Resten fotbollsdomare och spelar Kurabak som Eklial City mot Brasilien. Och det är Alex Trolais i huvudbollen där. Björn Zachariasen där. Kasper Andersson skjuter, skorar. 24-32. Sportregan sätter bara in alla begång. David Argegalan. Det är Friar Geil Jensen till John Thompson. Skjuter och han sitter. Ser väl skott i här. John Thompson, en treare. 35-24 till Sportregan. Ett på stia månad. Kaffe över ett nu. 2 minuter och 15 sekunder. Så blir det halvläger. Jag tror inte att mycket här tror Rauni att han hämtar nog stigen och andra för att halvläger. Björn Zachariasen skjuter här.
Det när vi kvar jag för men och den skottet blir bränt. Nej, det är... Han vill inte förra in här. Så Gael Jensen här. Så Björn Skulason. Han sitter. Här för allt ut i honom. Ja. Han lägger åt fulla var för John och Brasia. Björn Skulason igen tror jag här 38-24 och han är sent näkare av hans slag med kurvan där går snäckvar nu. Han är tror jag ut för 2 år. Ja. Fast. Och här Brukslaren filer mot nummer 1 för Sportreganon. John Thompson. Alltså en nästa filer. Och tar vi brottskast till Raun som Bjarne Zachariasen ska täcka. 2 brottskast till Raun. Men det står under 13 steg mot nu. Bjarne skjuter. Han sitter. Så kom Raun upp på 25 steg. Sportreganon över 23. Magnus Jakobsen kommer in för Birger Pedersen till Sportreganon. Bjarne Zachariasen attrier. Och han sa för ett stickje. Och till resten Björn Skulason som spattar. Det är en äckla gående stier till som fänger läsa bollen här. David Arki Galan till Fria och Gael Jensen. Till Björn Skulason, till John Thompson. Och han får en topp. Och här är Anche Bruxla. John vill lite kände. David Arki Galan skjuter men räkar iskorna. Så är John kommer fötter efter. Kan det rätt här. Det är 1 minut och 20 sekunder. Och en filer av Fria som gör tam 2. Ja, så brottskott. Ja. Och till sånt du tar fan rum match vi tar som du nämnde Jan 5 filer så nu är det brottskast kvar jag för. Ja, det där kände filer ända fjärde så. Ja. Jag sa för Fria Gael Jensen som spelar filen och varför attacka brottskastet här är Alex Trolais. Och då för Taver Brent. Flyr shifting guard Linus Charles Sportreganon i Lötne. Kan man få Archer på med landa kommer nu. Överskott efter. Helt i chansen för att nästa kvar färdig läsa botten. Det är Magnus Jakobsen. Till David Arge Galan så kommer där sätta fjärde. Och här var det skritt för David Galan. All right, ja. Då ser botten för efter round. I'm not the first sekund efter. Bergur Gregersen. Som i halte sportrytmen finns ju bättre tack och han är aktiv i början. Och här är mycket mer rabatt. Att man switcher här, där är Björn Olsen. Kasper Andersson här till Bjarne Zachariasen, där spalt. Och det var spalt. Flott steg här från Raune och det är Bergur Gregersen från OMS. Här har fått uppspel här. Raune. Touch Diamone, 22-30, John Thompson har bollen där. Björn Skulason. Kenneth Arke på, Arthur till Björn. Och att flott. Ja, man bara säga det är en välupplagd spelare Björn Skulason. Det är mest som Atchal och ett nästan runner up. Ja, han har skorat på alla möten som man kan nu så det har vi det Sajakon Are. Här är en dist vi hade väl 4-3 stigen så all right, ja. Berger Gregersen. Ligger väl för John. Ja, tar spelar Elizabeth Mond, Bjarne Zachariasen nu. Shooter. Det känns för att man ska. Och här är nu bara 6 sekunder efter av Örjan Fjordinge. Björn Skulason längt utifrån. Och så kan vi äta ett nästa han nice. Och så är det inte efter tojen för av färden nu. Och ja, efter tojen. Bjarne Zachariasen rör ner längdskottet. Tojen får här. Vi får att hålla nu och här är då 12 steg Amone Nutch och 32 tjej och 20 till Sportrekan. Och Tamo Brasia till kanske myntar nog så väl spel här till att Sportrekan har 12 steg. Ja, där har haft stora då. Men man kan se att Rauner har varit väldigt då. Och som man tänker att det som där har spalt i år så har Rauner skåra tjej och 30 och I tror ju att det här är långt här la tatt vi här i Holland så här är det förbättra next igen den nota där full man är och
Det är en bra tölstig mån så det kan allt. Ja. Ja. Det kött att det kan brötas. Men kött vänta och nu får jag få det touch måste att jag vill ta som touch nu och kunna bröta taktik och så vidare. Ja. Förvånande. Det är det mer spännande. Ja, jag vill alltså stäcker igen när ganska mycket minuter att träda eller så och vi bara live och shooter vi vill efter om man lite löter vi öron hålla alltså 3 och 4 inch men alltså nu lägger förut till hålla Sportage 8 vid 12 stion notch och 3 och 22. går 4 minuter efter av halvleken och det är ganska en lite löta men alltså vi vill göra för en klar här ta och i åter för spelet.
spelar ni för goal låt så jag kanske inte har bruk för att ta som så öliga nektar Raune sitter framme i sin skiftrum och här skiljer man ganska väl. Här är för 12 steg till 23 från 22 till Sportregan här i Hollands. Ganska lycka kör hitchet kvar ju har stays bästa målskottingenjör. Ja. Det stackars Sportregan fisk så Fröje Geil han har 3 steg. Och så är det Björn Skulason som har 15 steg långt. Det är Öljanek. Det här nekto i etterkjönna förbättrat det här nu. Näker tror jag här i mitten. Ja, 33 och 32 så det är väl balanserat. Ja. Så är det Magnus Jakobsen som har 3 straffer, 2 2 3 Det här är 6, 13 steg så han är äsna Joshua Parst. Och så är det John vid 1 3 och Paul vid 1 2 och 1 3 vid 5 steg. Ja. Stackar Raun så är Ernesto Ferrari Henriquez skorar 2 straffer. Så till att köra så 2 steg. Berger Gregersen har skorat 5 2-are vid 20 steg. Kasper Andersson 33-are, nej, orsaka 32-are och ett brottskast vid 6 steg. Och så är det Bjarne Zachariasen vid 2 brottsskotten och 3 2-are. Ja. Så Göten Skula som just Sportregan och grejer toppskytt i distan här till vid 15 steg. Ja. Så vi finner spelarna till Raun i nattro i Hötlarna. Så highlights någon. Och vi ska spela 2 fjordingar att det var spalt 4 fjordingar och touchnotter 2 är spalter. Vi spelar 2 att rätt. Och Stövan Armin Ferra i Hostvik tar på sista fjordingarna är att Sportregan Raun är 8 och 3 på 22 och mot Raun av Tofton. Raun som alltså blev förra mästare i fjol. Tar vunnit där och Sportregan och i finalen men i lötene är det alltså omvänt till Sportregan som är omanna men ett det är ju att vara en kurabåt. Nej, det kan kött för invägen. Och ja, det är samma som Sportregan tar skorar 33 på att 1 minut att varm minuter till långt och nödjesti. Så det här kan föra. Kött väntar vi. Så vi har Lars Börja och till Sportregan som ser upp med gång. Paul Jakobsen före backen igen. Björn Skulason. Och är det Magnus Jakobsen till John Thomson. Åter till Magnus. Paul Jakobsen till Alan Tupchak. Vi tar bort en shot efter fram här. Men här är att Rauner för färdra backen. Så kommer John Thomson ner. Och till luggar vi. Skott utifrån, men det är ett fisk till Berger. Sportregan kan sätta upp en gång efter. Tar 8 och 3 på 22. Magnus Jakobsen ner. John Thomson. Och här kommer Berger Gregersen i mitten. Och här får han att skåra till Ivs i 20. Det gör han. Much och 28 meckar om månen. För Raun. En av spelarna som där vill skulle bara få igång till att vi kan sätta i brotten är att han kan köra den extra stilen för sitta så. Ja, han är inte bara toppscorern i Raun men även av Ötlund lägaren i förrjun i år. Det är så. Och här får han åter Astea, vi fått lära för. Och att han fick även avskårare till Raun igång som Padulja, Alex Rolais i skotten där. Åh! Ja, det är center alltid. Bjarne Zachariasen för han. Helt i chansen för. Ja, det är center så var han så. Rauni här till distan. Det är liksom, han dansar efter kanten och några fer, men... Ja, Böström vill inte ordentligt för Richard Damo. Nej. Vi har spalt här av Sportregan och så är Björn Skula som stäcker över och Färens 2 brottskast för i hatta. Och Bjarne för också nästa fel. Bjarne Zachariasen, ja. Ja. Charles Raune. Och här för Bjarne Skulason att täcka. Ja, sen sitter.
30-30 og 20 til Sportregan. Og Bjørn Einar fra tredje. Ja, så vet man stærke, men altså touches de måneder, Rei og Sportregan 8-30 og 20. Her er Berger, Gregersen, Fersholver sted, og han sitter 31-30 og 60 var Berger nå, til å være nøkker til i fronten. Ja, han er nu har han 22 her, han første stig. Ja. Han har börjat godt til neste hållene. Det Sportregan, 8 stiger måneder nå. Sportregan 8-30 John Thompson har ballen der. Spiller han Tromsø til Magnus Jakobsen. Hva ender hatt vi? Det har vi Rauner i per ballen. Ja. Ja, vi kan se at Rauner kommer vel ut til når han 3-4 inch. Det er 8-4-12, men altså halva 4 stigen her til. Bjarne Zakariasen her. Bjarsti Olsen. Alex Trolleis. Og flere kanten ut. Og ja, han helt från inne, väl spalt. Bjarne Zakariasen nu. Jag tror kanske inte att men ja, vi är Rauner och varva i debatten, därför var det inkast. Ja. Jag måste alla näka och det är inte Sportregan, men det lukar mycket. Här är Alex Trolleis. Efter kanten Berger Gregersen. Och jag hade här brottskast. Yes. 2 brottskast till Raun och Berg Gregersen. Här är 31-30, alltså Sportregan 8 vid 8, men här var Raun Målaga Mika, Berger Gregersen skjuter. Han sitter. Man har man resten mer optimism och ledning till Raun i lötna. Det ska resten med avskåren. Och Talman visar 31, han skulle komma på 32 allt, ja. Ja. Ja, här är det, men det kör hinner Talman. Berger Gregersen ska skjuta efter. Det är nej, han får inte. Borkan Stonker sagt det är Allan Dubchak. Och för det mitten här och precis domaren nej inte. Paul Jakobsen till Magnus Jakobsen. Och han sitter. Flott spel här från Magnus Jakobsen som sedan ska ha brottskast nästan. Ja, så var det funkat här på plats som han kan styra Tavner. Det är Bjarne Zakariasen för bollen till alltså Sportregan och gör 8-1 och 4-2 och 30. Tyler här, kanter mot Allan Dubchak så Sportregan. Jag kom ju nej och i öron fjärde ja det gör ju Nico Filer spelar ju i Highland podcast till Raun av detsamma. Här var spalt, Bjarne Olsen. Men Magnus Jakobsen väger resten väl 4. Vi sa snart att det är färre och punkt här 5 filerna så är det brottskast och 2 brottskast dömt för den från enaste fil. Paul Jakobsen här, Rönne Kjolver. Och Rauner är i andra batten. Spurning är visst att man lite så här center hektisk blöta är det spurning för att tagga now just att detta blir. Ja, är en oheppen Kasper Andersson när vi men actually Och Bjarne för sin 3 fil nu. ja, Zakariasen så Raune. Höjer med även vid 15-tal nu. Så får det igång glattare.
Paul Jakobsen för bollen igen. Fröja Gael Jensen skjuter längt utifrån. Och flott skott från Fröja Gael Jensen. Tegur Sportregarna på 4-4 steg. Allt har vi 12 steg nu. 4-4, 2-3. Sportregarna Fröja Gael Jensen. Magnus Jakobsen. För John Thompson. Och väl kämpar här av Fröja Gael Jensen som förfärdas som läser bollen till Magnus Jakobsen som får skjuta. Det känns för bollen går och att det är Fröja som börjar stampa bollen och förfärdas honom och så har vi det fjärde fejlen till Jatna Zachariasen och det ser 5 som får man ut. Ja, en fall att så ut resten av det nu. Så han för all här så sitta banken nu i han var det. Intill 4-4 kan du förställa mer. Ja, det är den igen. Ja. Ja, det har man nog på jävla. Berger Gregersen här. Omkörd av Ray Mannen spelar Alex Trolais. Flott spel här för Raune. Berger Gregersen, arkitekten att han förjäta. Alex Trolais i färgbotten i kurvorna. Paul Jakobsen. Och han är nervig, men Raune vinner botten. Berger Gregersen. Fikur är han och Fortman. Gör några fotskifte för elegant fram vid Ray och Värgen i Sportregarna. Menkar. Raune nu 36 steg. Sportregarna över 4-4. Det är alltså 8 ammoner här för att vara 4,5 mot 30 av 3-4. Fröja Gael Jensen skjuter här. Han är nervig. Jatna Zachariasen har sett sig av ferien där till botten. Så han är, han är aggressiv än och jag hade kört och han spelade snett. Jag vet inte hur jag fick fallen där. Nej, jag hade inte veckan men jag hade för aggressivt verk. Ja, det kan vara farligt. Men nu är han så skiftar ut så. Ja, det center från Berbisa klarar för en. Till Jatna Zachariasen. Han utskiftningen är framt. Alex Trolais för bollen igen här. Rashtrolsen. Daniel Vinchen ligger inte väl. Fröja Gael Jensen, Paul Jakobsen. John Thompson. Till Björn Skulason. Och han finner sig plats här. Och det är flott spel från Björn. Men så är det näkter vid ettans skjål. Men det är för ettans det inte får botten i kurvorna. Det är 4 mot 30 av 3-4. Med Sportregarna fänger botten från Raune. Och Sportregarna är 8 vid 8 stion. 4-4, 36. Fröja Gael Jensen här. Och lyckas vi. Berger Gregersen nästa. Vi fått lära för. Och jag hade inte nästan och inveckla för sig själva ner från Berbisa. Ja, här har jag nog på fejlen men ta. Checkar chanser av det. Och Björn Skulason i Hassen sitter Önsnive. Touch diamona 6-4, 6-3. Ja, och fejlen mot Sportregarna där. Ja, Paul Jakobsen. Den laste fejlen John. Ja, och Raunor ber om timeout men jag kan säga vi har kan vara en 4 mot 30 alltid och 3-4 inch men vad säger Sportregarna helstand. Det var ju 8 vi höll vi håller inte någon och touches the amount. Jag var en av en löt i en sån tendens kan man ha med Raunor var för ökla taggen åt där men ja, det först kan ta klara sig halt och liksom bilsta körande och Stin kommer lika flotande som Sportregarna. Akkurat. Och ta att Lee skora såna tröjor. Det gör det att han är värre att komma in åter. Ta hinner bara köra 2 år till tröjan det är ju 100% mer Stin än 2 år. Ja. Det ska näck mer till. Näck flyers score eller mål till.
att innanta där. Men man ser att Rauner spelar inte bättre nu, så det Ja, bättre spel, ja. Ja, det är snö så. I så måte för hållet när har här skorat 2 mer en sporträtt men Mondre var ju stor och i hållet var stor han var toasty. akkurat. Så ska näck till. Ja. Så stäcker en lever. Rauner det om timeout. Touch demona 46-36 till Sportregan. Rauner i huvudbollen. Kasper Andersson spelar ner. Till Ernesto Enriquez. Kasper Andersson. Och väl spalt till Berg Gregersen men tar Brukslaren. Det var nog Arens skott. Ja, det var inte platskast i alla fall. Ernesto här till Prova Berbsa, så skjuter Alex Tolais utifrån, men det är nästan inte. David Arkikalan för att läsa bollen. Vi kommer Rejo Sportregan fått därför. Och Gael Jensen stäcker över här och tar vi då en filer och tar vi broadcast till Sportregan och Fria 2 broadcast som man ska ta nu. Smölag att öka om lastna just Sportregan som är vi touchar station 46-6-32. Fria och Gael Jensen skjuter nu. Han sitter Ralskota 24-6-32. Och en affär Fria Gael Jensen skott nu. Alltså för ett stitch men ja, det fängde aldrig att läsa bollen så tackar han att göra stoppa det bättre. John Thompson över han ner. Så till Allan Dubchak till Fria. Och här är David Arkikalan och fram i kurvorna, Nutsch och Fjörde 6-32. Vi må bara säga att det är en läka efter Amal till 2 minuter och 20 sekunder efter 3-4 så ser det äckligt gott ut så Sportregan i löpningen. Ja, starkare halta detta spelet så är därför jag matchar för. Kasper Andersson skjuter. Det känns som Ednas här men får Borgen Fatas bakom. Ja, det gör det. Det är ju sånt Sportregan till. Mycket fälla i hamn hemmar här ju. Nog så neklara bättre som det var ju lunch bara ta ensam att lakora på spelare i förra nivå över och så är ni så flyer kommer nu. Och då ger det en chip landskaping nu. Ja, det tar gott 20 år för att nästa nästa 3 lige. Ja. Men så jag tar ut. Men nu tycks man för att man kanske inte höjder i alla fall när det bättre är så starkliga begär att det blir AHR att spela korba på tästen. Ja, så det är ordentligt spännande. Berger Gregersen spelar till Fria. Och Frau på besök så. Att Berger skjuter utfra. Alex Tolais. Kasper Andersson. Nej, han vill bara skjuta. Nej. Han är inte alltid Kasper, han är schaff även det att han må bara se. Nej, det är inte snart av en gång. Nej. Allan Dubchaker. John Thompson. Fria Gael Jensen. David Arkikalan skjuter. Nej, hon är kvar i löten från round. En latte bollar som där skulle. Frank här i vägen. Och så blir han hapsar här. Ernesto. Det är från av Sverige. Kasper skjuter. Och här var det. Här satt han Kasper Andersson och han minkar månen. Vi är någon trojare här. En nutch och 32. Nutch och 4. Touch och månen. Kasper har velat efter lite 20 sekunder efter 3-4. Alltså bollen för ut. Ska Rauner göra skott där om tar vill komma fram till ett skott. Tar 5 sekunder till att
ordna till och tog sig av Aston Sportjacka för högt ner att täcka. Så det är inte släppa för med att skottet så ska det skjutas. Det ska vara nu. Och att för Chelsea stay. Touches the Amon Arden vid färd ut till 4-4 och man löter Sportjacken är 8 Nutch och fjörd, Nutch och 3 och nu är det efter Schurrer så Nej. vi kan kanske vänta kanske var det också en offensiv varje eller några från roundet där vi kunde att ut. Ja, alltså här man kunde också säga att det var mer aggressiv i vägen. För att få några bollar från Diamond och få några shot all upp. Det är nu Aldrin. Det touch något rätt och touch det att innan så ta ska helst vara nu. Jag ber Sean till men så ska det väl löjas nu. Ja. Ja. Det tar må fortsätta på den där görs då. Han ska skora till skotten som där har Vinci och inte Fernley. Ja. Ja, men alltså Sportjacken som sagt 8 Nutch och fjörd Nutch och 3 var touches the Amon så annars ska det att jag tar skulle tagga det. Men det är igen alltså det är inte sånt att det psykologiska elementet skulle Rauner ganska nu han en 60 och 8 det är bara 4 månader så kan man nästan vara nervös då man har haft nästan så trycka som det har haft det panik kan komma i ja vi hade så lite tendens till att tulja och is ner Fjorens nu så alltid att det kommer liksom på plats till Sportjackan. Ja, det är fisk för i år att Rauner över så så väl mot dem och så till ja. Så fortsätta ut så kunde det vara en nutch då just Sportjackan. Ja, Lien kommer av vattnen till 4 och sista fjärring. Vi har som dessnom touch minuter efter av effektivare tøy att spela. Støvan Nutch och fjörd Nutch och 3 till Sportjackan. Nu Rauner Keminian och halvorna till Sportjackan i vattnen. Jatten Zachariasen kommer in att jag vet Kasper Andersson vattnen ner. Kanten ut. Sportjackan hinner John Thompson. Paul Jakobsen här. Till bror Magnus Björn Skolason. Och man missar men varvade bollen. Allan Tupchak i skottmål. Och han sitter. Först skrinet till Allan Tupchak idag. Ja. Aino Altrush, Nutch och 3. Kasper Andersson skjuter en 3. Det är ganska nära sånt här att inte på om till att skjuta 3 där till alltså det är ju nu allt ett lunch ganska man får ett ut man är att för snägt stil. Ja, det är väl möjligt att ta för ett 3 nu. Gör en ett där. Björn Skulason. Magnus Jakobsen tänker han bollen väl John Thompson. Och så sitter inte. Björn Zachariasen för bollen igen. Så Kasper Andersson här. Och vill gärna låta appellera för en broadcast Rauner, men det får det inte. Och så alltid det Ivital Stöva här till Sportjackan. Allan Tupchak när vi här. Aino Altrush, Nutch och 3 till Sportjackan. Nu är det i 4-8 och en halv minuter efter Dustnon. Bra skjuter. Och han är nära men det är väldigt för han öppnar stycke för vår Berbisar här. Paul Jakobsen i bollen. Allan Tupchak till Paul Jakobsen, till Magnus Jakobsen, till John Thompson som får skjuta. Och Björn Skolason för Fedra läsa bollen här ut till Allan Tupchak. Paul Jakobsen.
Magnus Jakobsen, Paul, Lakurver her. Sander Falk 4, så ikke Bjørn Skolason her. John Hansen. Och så man sportar ju den bränna tøyna att det brukar. Ja, nekvar aldrig. Att för just kontinent till att skjuta. Och Rauner ser ut att överta skjuta så köttar på en mållägga. Ja. Imisk och mål här. Så vi tror att Sporters nu 8 vid 12 stion. 1-0 Bjarne Zachariasen här för skjuta nu. Och det är väl så kanten och ut. Ja, han. Inte bara Bjarne men ut. Så samt läste svarst faktiskt. Ja. Det har inte haft heldigvis här. Det är alla typ försöker skjuta. Och kan det hata vi. Aldrig Rauner för Federbollen. Ja. Alex Trolais här. Ernesto Enriquez. Alex Trolais kan skjuta här. Det gör han väl. Touches the Amona. 1-4, 1-3. Det är shame mot rätter. Och Björn Skolason varvar han bara nej så för han ut. Men det var Bruksla och I halta vi peka. Så det ser att Sportrechen I bollen alltid. Det gör andra domare de möter för den. Det tar tredje framvis. Eller kan se det. Nej. Jag måste jobba med sjön för det gör. Han pekar mot sportrekan. Det gör han. En fel. Tvärfel helt gärna gjort det och så. Ja. Okej, ett timeout så det utlovar nu. Ja, Sportrechen är på om timeout och här är och ja, nästan det små shame mot rätter. Stövan att Sportrechen har 1-3 steg. Rauner har 1-4 steg. Så som så var det ju nu rädd om att Rauner komma att ta här bollen komma fram och att skjuta på en väg. Det ska inte kött för hus. Högt tempo ja. Ja. På next tid på stottat det är som om man ser Sportrechen renner att akkurat överta att sänka spelet. Ja, så. Så det är spänning kvar klarar att styra spelet nu. Ja. Ja, här får Rauner här sista åren från Vänjarnon till Jeanette och Arjabo. Det är så skrekt att Bachenschön han är hinlin och spelar för Sportrekan. Ja. Så lite det måste ju kurva svärn i förrän har satt. Ja, här är det flera spelare med familj. Ja. Det är Alex Trolais här utifrån. Det var en trösteg men Sportrekan för Federbollen. Magnus Jakobsen. Och där missar bollen. Kasper Andersson färran. Och så kan Alex Trolais färra stär för det. Nej, det Whittlingen, John och kicksar. Det är Berger Gregersen. Sen det är kaotiskt till lötna. Kasper Andersson. Det är Ernesto Enriquez. Tack till Kasper. Det är en finna sig att hålla skott ut. Det är Berger här, men ett nästan som han vill och så kan fria färra vid fjärde steg. Ja, det är nästan givet nu till det är Schmeira, men som du säger Sportrechen tar lägger han ju tar brukas till Joseph Koston till alla med Magnus Jakobsen skjuter här. nej, det tar här för just kontra bruka och tar den brukas nega du som tar. Ja. Kunde. Berger Gregersen och Basno. Ernesto Enriquez. Petrian. Utifrån Kasper Andersson, Alex Trolais kan skjuta. Av kanten. Där är Bruksla och där är brottskast. Halt igen. Det var nog bara inkast. Ja. Det var inte en skott. Nej. Så
ser ut som tar ställer upp till broadcast, men här är det bara 5 minuter och 15 sekunder efter av fjärde och sista fjärde. Jag ska bara gå till round och stövan 1-1 till Sportregan som neckbender av Sportregan för första för i Söder Felixens kan bli förmästare. Det är så något var som det blev slånat det blir kvar tror jag. Ja, det är 3 kappningar rör så ta. Ja. Första är Van Hammar, nästa är Raunor och så ser det ut som Sportregan täckte det för. Ja, annars ska akkurat ja, för ses med pura svakten. Ja. Men det är nog en möjlighet. Man ska inte vara helt säker. Nej. Kommer att spela sig av men tar var han. Kanske också alltid nej att det är kommer in. Eifel Jensen som kommer in. Ja. Men Gallring här från Magnus Jakobsen till Fröjgal Jensen. Och han skorar. Han får och Svalja väl spelat och timeball. Perfekt Alvering från Magnus Jakobsen fram till Fröjgal Jensen. Den syns ju ha bollen i kurvorna och samstundes vi Eisen gör det fel mot Jonon så att det är så väl som det behöver kunde huxas så timeball Sportridge nota 3-1 1-4 nu och Fröjgal Jensen för ett broadcast här under möjligheten att öka om Lasslarna till Sportregan. Låt oss säga Fröjgal Jensen bollen här. Nej, jag vet inte, men Lasslarna till Sportregan och så mycket stor att var inte grund panik, men så ser det där nog överdrag. Ja, det ser broadcastet ska broadcastet ska takas nej. Det kan det då. Men nu vet jag inte det. Nej, lägga mig inte. Spela för gång då Raunor. Abatman, så men jag 5 minuter efter att spela. Ja, väl skott i här. Eifenor Jensen med Karamonen. Ja, det här nästa åter. Nästa ja. Andra battna i Raunor. Lägger shot out. Touch the Amona 3-4 till Sportregan är det nästa Enriquez i Batman. Alex Solais. Kasper Andersson. Ska spela in till Alex Solais med bollen. Det är mycket med Ty vill säga och så bara för tap backlin med Sportregan nära. 4:25 sekunder efter. Sportregan 8 vid touches the Johan 3-4 det här. För att här är alla inte check för bollen ner. Till Magnus Jakobsen, till Fröjgal Jensen, David Eike Galan, Jens Skulason, som är skottet next day för Sportregan, skorar 3-3. Han är toppskytt i distan, passar det inte? Jo, han har det. Säg chansti. Ja. Ja, Berger må være til Raunen også nær vi til Esten i alt, ja. Nej, orsak han är 20 steg. 20 steg. Kasper Andersson skorar det. För Raun. Ja. För att touch the Amone. 5-4 till Sportregan. Det är 30 minuter och 45 sekunder efter. Alla till check till Magnus i Jakobsen. Och han spelar till Fröjgal Jensen. Och Luga vi skorar. Bollen för ut. Sportregan Nairan. Och Raunor ska han göra en utskiftning. Alex Trolais kommer ut och en kommer Bjarne Zachariasen. Allan Dubchak till Magnus Jakobsen här. Ja, inte en gå Alvin från Magnus Seberg till Jakobsen för Karlsson Böttman. Bjarne Zachariasen här. Det är nästa Enriquez för shower. Vennesien och Bjarne Skulason. Men jag har inte att Bjarne gör något som så här. Han vänder sig mest med in i öxlan han hade. Ja, det är mer så fyra. Ja. Blå i nästa blå. Ja, han var ut och de måste göra en utskiftning. Nästa Enriquez. Men han blev i nästa blå. Touch the Amone, 5-4 till
Sportregan som beina kaos mot sin första färjemästarhete till det bara 30 minuter och 20 sekunder efter. Nu Bjarne Zachariasen för att korrekt igång här. Alex Tolais för bollen, men Kasper Andersson skjuta. Avrichoy. David Arke Galan fänger handa bollen. Magnus Jakobsen här. Björn Skulason skjuter. Ja, styr kom det målskottet inte Sportregan, men det lägger kanske inte gå ut att föra touchdown. Bjarne Zachariasen. Och jag hade till en offensiv fel eller nej, det är inte. Nej, det var Magnus som var fel. Max Jakobsen. Fjärde fel för honom. Han motnade men det kan inte ha förända fällen. Hade nu diskussion om det var utskott någon till Arden. Ja, det var ett broadcast till Raun. Jag vet säkert jag sen ska ta det. Vet du ja. Sportregan är 8 vid touchdown 5-3-5-4. Det är då 2 minuter och 48 sekunder efter. Bjarne Zachariasen vid brottskastet för Raun. Den första missat master. Bjarne Zachariasen en approach här. Alltså förhåller sig. Bjarne Skulason för fötter. Läsa bollen och så är det en fel dömd mot Kasper Andersson tja Rauna. Så är det väl för kvart men Vi hade han för ny omrigen av spelaren så vi hade dömt fel för det. ja. Sportregan flyttar bollen sönder Mettland. Och vi bara låta klockan gänga det här 40 sekunder först. Alla bär och här är så brukslapp i anfrån. Vad var det? Efter Rauna för bollen. Helt klar hur den gör. Nej. Jag vet inte om det var skrytt eller vad han gör det. Helst var det här, ja. Det är 2 minuter och 25 sekunder efter Adelsson. Ståan 5-4 till Sportregan som helst fyra kunna kalla sig färjemästare om en löta. Bjarne Zachariasen där. Minkar månen. 28 steg månen. Rauner Shea of Jörd. Sportregan 5-4. Gael Jensen här. Till Paul Jakobsen. Och där Magnus. Och så var Bjarne fejlar ut. Ja, Bjarne Zachariasen. Det fejlar inte Bjarne Zachariasen och Tammers att han spelar i Smyra. Ja, tar man utrustning för det som är rätt att lyssna om. Men jag där på en spelare in för han. Där är Ernesto Enriquez. Men brottskast till Sportregan som Magnus Jakobsen för att ta sig över. Ja. Det första krigsaktionen, han är ju annars skåra också för att brottskasten har gillat ut livet 4. Det är inte kanske också tolja i resten av det. Ja, han skårar tror jag inte lojare. Ja. Utav 5 är det nu. Ja, nu är det ja. Och helt chans för. Nej. Jag ser domaren stäcka resten. Och har det var en all-offspelare. Offensive mot Ernesto Enriquez alltid där. Ja, han rann bant i brinken av Paul Jakobsen. Det är bara 2 minuter efter nu. Står man i 5-4 till Sportregan som marskast. Det blev förmästare. Allan Dubčaker till Magnus Jakobsen. Vi har spelat till Björn Skulason. Han skorar tryck. Toppskytten och i resten ner till Shea-4. Kaderan kom upp här 22 var det förut. Ja, Kaderan. Han är 22, ja, Björn. Ja. Han är toppskorraren. Eifen Jensen. Och till Ernesto. Skjuter.
Nej, han får inte. Nej, tar vi öppnar i som måste och här måste vi bara se. Ja. Alltså vi stäcker ner från sportregeln i allt här uppe på i 8 och därför uppe på det på förmästare men Ja, det är inte ordentligt därför inte round på det kommer till om man tar centimeter vinna för det inte. Nej, det är bättre för ur i hela. Ja. Ja, han bara snäger sportregeln. Kaffe över efter här nu 1 minut och 23 sekunder som där klockan är stäcka för enast för. Ja. Bollen är ute och så vidare. Det kan ta det då. Paul Jakobsen, den skjuter ja. En tröja där han sitter. Paul Jakobsen till Trush Shea och Fjörde. Och hade det. Anschnive, att Ivestein nu och var det en lite efter. Och det är inte sportregeln som kan föra bollen igen. Ett lätt allop av trätt. 1 minut och 20 sekunder efter. Där förra vi 13 stion. Och kan jag se domaren till att Sportregeln för något. inkast. Ja. Paul Jakobsen där. Till Magnus Jakobsen. Och alltså bollen för ut. Rauner Iron. Men i en 1 minut efter, ja. Effektivare spelet nu. 28 sekunder i klockan. Eifen Jensen för batterian. Eifen Jensen av batterian. Öger. Så kör där. Han är där borta för det. Ja, och här vill testa kalla för en jump ball. Det är ta en från Karin Lee för Bayer halt i bollen och sen. Ah ja. Men tar tycker sig över tar till round. Nej, det är i Europa är det som brandlast. Det är en jump ball men det är färre från att Bayer lägger en hopp om bollen till att man skiftar om här på bollen. Ja, ja. Det är för sportregler så ständer om att det så för round bollen. Ja. Det är bara 30 sekunder efter så Paul Jakobsen han mannar sig nog upp till det som efter vi är. Där skiftar ut han och Magnus Jakobsen för ut. Ja. Petersen. Och vi skjuter Rauner. Och han sitter. Ja, en nästa scorer. Han har varit Josef Koland i isen kom in. 20 sekunder efter. Trush Nutch och Fjörde till sportregeln som för att kunna kalla sig färgmästare kvar löta. Det är Rauner som får bollen här. Skulle lika ha en utskiftning och träd. Kenneth och Eikabo inför det Björn Skulason. Rauner har bollen ner. 15 sekunder efter. Men sportregeln 8 vid 11 stion så Anschnive för att vara färgmästare. Det är nästa Enriquez skjuter och han får ut 3 sekunder efter och sportregeln är bollen. 3 sekunder efter sportregeln är i bollen där för vid 11 stion därför kan kalla sig färgmästare. Nu här värda avgörs färgmästaren och i Kurabalte 2018 är sportregeln och detta är Först och fer så han Fela blev stående för 3 månader så han att Tarjei Färgmästare tar vinna Trush Nutch och Fjörde och Raune. Ja. Och han trivas då att det var en uppe på en seger. Ja, där fick där klarar jag förra från början nu. Tänker han öliga gå början och klarar jag hålla det alla vägen. Det är väl uppår. Ja, vi får se det inte sportregeln om hjärtat att locka i säkert någon.
Ja. Och vi får att visa stejpa handen om man låter så så var samråd när täga vi kommer ut på det skulle spela ist här för att visa och i 3-2 måndag kväll men man låter så vi stejpa handen där. Sure, jag får tacka dig för att han inte klarar eller väl jag kommer väl sätta där snart. Tack för det. Ja, tack för det. Och vi bara vid initiation till sportsägarna till lucka för mig så Ja. Ja, vi tackar för att vara först, men vi kollar på vi minst om här när låter vi oss på såna sitta stejpa handen och så vidare. Så har jag finner här då ska man andra skåpen. Vinnaren för mästaren, vinnaren av Trippkappen 2019. Men allra först så hade jag ett sommar. Det skulle göra en stor hånd till FTS som har gjort en helt fantastisk gång. Till spelarna, spelarna, domarna och allt det folk som är efter och fyra och någon som har gjort en supergång. Så en stor hånd. Och så där hata punkter. Kan vara Liforman, Lichevan, Sportjagan framme.